Okej, nytt avsnitt av Chain of Sounds. Välkomna. Fast egentligen ska du hälsa mig välkommen för vi är hemma hos dig. Precis, välkommen hem till mig. Ja, det här är Fredrik Jonsson. Vi ska prata naturligtvis basar och prylar. Alltid lika trevligt att träffa fantastiska musikanter som älskar att spela bas. Du är inte stockholmare? Nej, precis. Kommer från Vilhelmina i Västerbotten från början. Men har bott här sedan 93. Ja. Så det börjar kännas hemma. Är det lite så här, du är också van att turnera wherever I lay my hat och så vidare? Lite så faktiskt. Ja, du har turnerat ganska mycket. Jag har turnerat ganska mycket faktiskt. Vi ska gå tillbaka till Fredriks turnerande, men vi har ju din pappa att tacka för mycket. Jag skickar ett tack till din pappa här. Tack pappa. Tack Fredriks pappa för att du skjutsade honom 24 mil en gång i veckan. Ja, det var något år där när jag tog baslektioner i Lycksele som ligger 12,5 mil från Vilhelmina. Du hade vuxit ifrån din baslärare? Ja, men det var, jag kommer inte riktigt ihåg hur det var, men av någon anledning i alla fall så valde vi att åka till Lycksele för att steppa upp någon nivå till där. Ja. Du ville väl utvecklas, för jag känner lite grann så du har hela tiden när vi pratar, vi har ju känt varandra också några år, så du har någon liten hunger att gärna klättra lite framåt. Ja, precis. Lite väl fort ibland kanske, men... Det får du utveckla. Nej, men som gymnasiet hoppade av efter första året bara för att jag ville vidare liksom och spela mer. I backspegeln kanske man skulle ha faktiskt kunna gått klart. Det rekommenderar jag till alla som nu är i den åldern. Just det. Du gjorde några svängar där. Du pluggade ju det blev ganska många år. Ja, men det blev ju det faktiskt. Det blev liksom 1 år på musikgymnasiet, 1 år på Folkis. Men sen blev det 2 år på musikhögskolan i Piteå innan det blev de sista 4 åren här på Ackis i Stockholm. På musikerlinjen då. Ja. Och där gick du igenom ett reningsbad. Ja. Men en utveckling. Du började på elbas. Ja, men precis. Jag hade liksom inte spelat kontrabas innan. Trots att jag hade Lars Danielsson på musikhögskolan i Piteå 1 år. Ja. Och så hade jag Backa Hans 1 år. Men vi spelade elbas. Men jag insåg ganska fort när man började här i Stockholm att kontrabas är något man borde ha i bagaget. Men Janne Adefelt i 4 år. Okej. Toppenbra. Ja. Passade mig alldeles utmärkt. Det tror jag säkert. Ja. Väldigt noga med grunder liksom. Så det här är lite kul. Du började, egentligen var du nybörjare när du gick på Ackis. Så hemskt var det. Det var coolt. Ja, jag gick 1 halvår på elbas innan jag bytte. Ja, just det. Ja. Men jag är verkligen nybörjare. Ja. Så det blev ett hårt slit. Och sen så någon gång längs resan så tänkte du att men stråken måste man nog kolla upp i alla fall. Precis, stråken var ju liksom med vad jag vill minnas i princip alla 4 år med Adefelt. Väldigt basic. Jag använde stråken mest för att lära mig instrumentet liksom och lära mig spela i pitch. Ja, just det. Det är ju en brutal upplevelse att börja spela stråke. Ja. Kan vara naturligtvis. Kan vara. Ja. Det är liksom, jag tycker det är ofta då man hör hur basen låter. Liksom. Ja, verkligen. Du har ju valt att jobba som dubblerare. Ja, men precis. Jag har alltid velat att ingen liksom tror att man är elbasist eller kontrabasist. Nej. Jag har liksom alltid velat ha båda liksom. Och... Du fyller 2 stolar. Ja, men precis. Ja. Jag skulle heller inte kunna välja om jag var tvungen att välja bort något.
Så. Jag har hört dig längs vägen i många stora fina produktioner. Du har ju en mästerlig touch vad det gäller att alltid ha en väldigt bra kontroll på ditt sound men även ditt spel. Ja. Har du liksom jobbat på de tekniska bitarna? För att under 10 sekunder gå från elbas till kontrabas kan ju vara lite dramatiskt också. Det kan det verkligen vara. Det var liksom... Jag tyckte det var väldigt svårt i början. Ja. Eftersom att kontrabas var ett helt nytt instrument. Och spelas ju på ett helt annat sätt liksom. Men när du övar då? Hur gör du? Liksom, är det måndagen som är elbasdag och tisdagen? Det beror nog lite grann på vilka uppdrag jag har för tillfället. Ja. Jag ska erkänna att jag övar mest kontrabas mer än elbas. För att det är mycket, det är ett mycket mer fysiskt instrument. Det kräver liksom hela gymnastikdelen liksom. Man måste vara i form. Men om det är liksom tillfällen när jag har elbasspelningar och då övar jag ju såklart på det. Men vad har du gått igenom om vi tar kontrabasbitarna? Du börjar som elbasist och du är gehörsspelare vad det avser det. Men du läser ju bra. Jag började ju läsa noter redan när jag var 8. Ja, du ser. När jag fick min första elbas då. Så var det noter framför näsan. Pappa var musiklärare då. Ja, just det. Egentligen var det noter som alltid varit med. För mig var det ett större steg att släppa noterna. Vad jobbar du igenom? Något speciellt material som du skulle vilja rekommendera för någon som kollar? Alltså, man måste ju nästan nämna Simandl i ett sånt här tillfälle. Simandl? Ja, nej men... Orangea boken. Ja, det tyckte jag var toppen verkligen. Ja. Jag tror Simandl är den enda bok jag har liksom spelat från första till sista sidan. Är det så? Ja. Vilket var ditt första stora professionella jobb? Kommer du ihåg det? Alltså Magnus Lindgrens kvartett, vi fick ju det här priset Jazz i Sverige och åkte på en turné med Rikskonserter och gjorde en platta. Var det typ 2000 någonstans? Ja, men precis. Plattan kom då 99 om jag minns rätt. Men sen hoppade jag på en turné med Lisa Nilsson 2003 tror jag det var. Ja. Vi spelade kanske i 2 år ungefär. När hon skulle säga adjö till sina gamla hittar. Ja. Så vi spelade i princip bara de gamla låtarna. Plus lite material från en skiva som heter Små rum som hon hade gjort med Esbjörn Svensson trio. Men de kunde inte åka på turné. Nej. Såklart, för att de spelade ju så mycket själva. Ja. Så då satte Lisa ihop ett nytt band. Så det är liksom de var väldigt heta i början på 2000. Ja, men precis. Ja. Och resten är historia, så vill jag säga. Precis. Ja. Nu senast så satt du på Uppsala stadsteater också ganska nyligen, va? Ja, vi satt där jag jobbade 2 månader. Ja. Det är faktiskt enda teaterkontraktet jag har haft själv. Annars, jag har ju vickat. Du har vickat in dig typ på alla musikaler. Ja, just det. Ja. Men, just det. Ja, men det var väldigt roligt. Det var ett jättebra band. Då hamnar vi lite grann tillbaka till det här med bredden och man kommer inte nästan undan stråken på de giggen, va? Nej, det gör man ju inte. Just på den musikalen så var det inte så mycket stråk. Men det är typ enda gången det. Men du har varit på Duvemåla, du är på Änglagård nu? Ja, jag vickar på Änglagård. Och det är ju... Hälften är ju stråken nästan. Ja. Och Duvemåla var ju... Jag tror att originalet var skrivet liksom för en elbasist. Och jag vet inte hur många kontrabasister det var. Så var det. När de spelade in plattan där nere i Malmö. Ja. Men uppsättningen som jag var med på, där skulle samma kille göra hela jobbet. Så då dubblade man liksom. Ett typiskt Fredrik Jonsson-jobb skulle jag säga. Ja, bråttom var det också ibland. Ja.
Man har några sekunder på sig att byta liksom. Ja, och det har vi ju den här basen som skymtar bakom dig. Han har haft en liten bråttomresa vid något tillfälle, va? Verkligen. Ja, det var en hemsk dag. Ja, vill du berätta? Ja, men det var precis innan pandemin. 2 veckor innan, tror jag. Innan allt avbröts. Så spelade jag med Lisa Nilsson. Jag tror det var i Kalmarsalen. Och hade ett 1,5 meter högt podie. Litet. På det podiet stod en Ampeg förstärkare, ett par elbasar och den kontrabasen på ett ganska dåligt stativ. Inga kanter på podiet heller. Fredrik. Ja, nu har jag lärt mig. Ja. Men stod och spelade någon Whitney Houston-ballad, tror jag. Och den där stärkan stod och vibrerade lite lagom. Jag såg inte att kontrabasen vandrade bakåt. Men sen precis när den föll, då såg jag den liksom och bara frös till is. Och det ljudet när den ramlade ner, det är så... Kommer ihåg den idag. Mardröm. Ja, jag förstår. Så hemskt. Ja. Jag trodde att den var liksom utan räddning, men den står ju här nu. Lyssningsvis sådär, vad har du haft för förebilder längs vägen? Inte nödvändigtvis idoler kanske, men det kan man ju ha också. Men förebilder för, alltså, om vi säger då först basister som liksom du verkligen taggat igång på. Ja, det finns ju många liksom. Jag måste ju nämna John Patitucci. Ja. Jag köpte en 6-strängad elbas när jag var 16, tror jag. Ja. Och lyssnade väldigt mycket på honom. Både på hans kontrabasspel och framförallt som solist. Så Han är fantastisk. det är fantastiskt. Ja. Liksom. Jag tänker ibland tanken om Henrik Linder skulle spela kontra, vilket han kanske gör, jag vet inte. Jag vet inte heller. Men han har ju också en sån här fantastisk, förutom att han har en underbar approach, en mästerlig teknik, så hör man ju att han har ju också en jäkligt bra koll på, verkligen, på teorin och harmonierna och liksom allting så. Ja. Så har du alltid satt det som en liksom, har det blivit en viktig del i ditt spel att du har koll på harmisarna? Jo, men verkligen. Det har jag liksom varit intresserad av sen gymnasiet ungefär. Liksom, och jag undrar varför alltid bassolon utgick från grundton och sen kom det någon liten sak liksom. En liten filjuk. Ja, men precis. Varför kunde inte basister spela som saxofonister? Men sen upptäckte man ju att det fanns ju några som kunde det. Jag lyssnar mycket på Christian McBride, Lars Danielsson, båda två faktiskt. Både dansken och svensken. Ja, men precis. Jag älskar verkligen Lars Danielssons kontrabas. Präglade han dig på något sätt när du studerade med honom? Det gjorde han. Vi spelade ju bara elbas då liksom. Men det är en stor inspiration. Han är ju otroligt efterfrågad, så vi har en dialog om en filmning framöver. Ja. Om man historiskt sett har liksom, om du går ett snäpp tillbaka från 80-talet och lite längre, har du några ännu äldre så att säga? Jag lyssnade otroligt mycket på Ray Brown när jag började spela kontrabass. Det är nästan han jag lyssnade mest på. Kommer ihåg, han kom till Uppsala och skulle göra en klinik. Då åkte jag och Jan Adefelt dit. Det var helt fantastiskt att få sitta så här nära liksom. Jag hade ju glädjen att träffa honom på BIT några gånger i Los Angeles då. Nej, men det är ju goda förebilder, eller absolut. Hur? Men undervisar du någonting nu själv? Senast var väl för 2 år sedan. Ja, okej. Så, men just nu är det ingenting. Ska vi göra lite reklam för om du vill ha privatelever? Så. Gärna. Så, det är ju superkul. Ja, men då gör vi det. Då kontaktar ni antingen mig eller... Det är ju inga hemliga uppgifter. Du finns lite här och var. Du är lätt att få tag på. Finns i telefonkatalogen. Ja, till och med så pass. Ja. Någon kul story sådär förutom den här katastrofvälta basen. Alltså. Har du verkligen gått på näsan någon gång på någon gig? Kanske inte på ett helt gig, men på alltså, en låt har jag verkligen gått på näsan. Med Peter Jöback i Bärvadhallen med
undrar om det var hela radioorkestern eller om det var... Ja, jag kommer inte ihåg. Det var en engelsk dirigent, minns inte riktigt vem det var. Och vi skulle spela en musikallåt som jag tror gick i 5-takt. Och jag hade en 19-takters paus i början. Mm. Och dirigenten sätter igång och börjar slå. Jag tappar bort mig efter 1 sekund. Jag förstod ingenting. Så jag bara satt och väntade så här. Hur många sekunder kan 19 takter vara innan jag ska börja spela? Och det kom ingen etta från Fredrik Jonsson? Nej, till slut började jag spela lite så här mutade toner liksom. I rätt rytm. Vi hade repat för lite och jag hade inte hört låten förut. Okej. Ja. Men det är ju en konst att kunna fejka utan att välta skeppet i alla fall. Ja, men precis. Jag tänkte jag måste göra någonting. Ja. Så, någon ton här hade varit ju rätt, men annars blev det och bäst. du är kvar i branschen, så illa var det inte. Ja, tydligen är man ju det. Folk glömmer fort. Ja. Det är bra. Ja, det är rätt kul faktiskt. Ja. Jag kommer ihåg trumpetaren som med. Det var både Urban Agnas och Joakim Agnas. Jag känner ju dem. Joakim kom fram efteråt och sa: det gick inte så bra, va? Jag bara, nej. Så garvade han. Vilken är din nästa turné då? Vi ska göra en kort turné i maj med Lisa Nilsson och en kör. 12 personer från radiokören. Och ett jazzkomp. All right. Och efter det blir det en turné i sommar med Tommy Körberg och Helen Sjöholm. En duett-turné. Kungligt. Ja. Ja, gud vad härligt. Ja, och så blir det en liten sväng med Electric Banana Band också i sommar. Ja, okej. Det är roligt att de finns fortfarande. Ja. Har du alltid haft bra koll, eller liksom bra koll på din teknik, eller har du liksom jobbat dig fram till ditt sound? För du har ju ett jäkligt bra sound. Ja, tackar. Kanske de sista 15 åren kanske. Ja. Så har jag liksom börjat och det är väl kanske då man har haft råd att köpa grejer och prova liksom också. Så är det ju också. Under skoltiden. Så... Kvalitet kostar ju. Ja, men precis. Det är definitivt så. Ja. Så det är liksom, men nu börjar jag känna att jag har en setup med grejer som funkar för mig. Som jag tycker låter bra. Har du någon inspelning som vi skulle kunna... Vi ska ju lägga ut lite grejer, lite länkar i kommentarerna. Finns det någon inspelning som du känner att du har... Där har jag ett snyggt sound som jag gillar. Ja, men det finns det faktiskt några stycken. Jag tänker framförallt på någon låt med Jessica Pilnäs eller Jessica Norberg, som är en fantastisk sångerska. Där har vi en låt som börjar med bara kontrabas och sång. Ja, jobbigt. Ja, kul också. Nej, men där tycker jag att det var... Där låter basen som jag vill att den ska låta. Det ska vi länka till. Någon mer inspelning? Jo, men det finns någon annan. Just när det gäller kontrabas så finns det en pianist i Uppsala som heter Emil Ingmar, som jag har spelat in med ett par skivor. Där har det också, det är nog Paul Svenner som har mixat där. Okay. Här är det, men det är ganska smidigt det här ju. Ja, men det är ganska litet. Och det här är essensen av ditt bassound. Jag tycker att här finns liksom de grejer jag behöver för att lätt kunna skicka en kontrabassignal separat och en elbassignal. Berätta för mig hur du har tänkt här. Ja. Kontrabasen är ganska enkel. Det är den här D-boxen som har liksom EQ, och det jag älskar nästan mest att den har mute. Så att när man snabbt måste ställa från sig kontrabasen kan jag muta den. Den kommer inte att ligga och ringa bakgrunden. Just det. Jag såg din fot gick där nu när du pratade.
Ja, det är bra. Foten är Ja, kopplad just det. till den där knappen. Ja, precis. Ja, härligt. Den går direkt faktiskt bara... den här är just det. Det är en separat stämmare till kontrabasen också. Okej. Ja. Som går via tuner. Där. Där, ja, just det. Precis. Och sen skickas den ut till min line selector som är den som bestämmer hur starkt jag vill ha det ut i min stärkare. Brukar jag elbasen på A, kontran på B. Så kan jag liksom ha en schysst nivå ut från det där och bara justera liksom balansen på de här. Så du är alltid noga med att du vet exakt vad du skickar iväg? Ja, men jag vill att det ska låta som det soundet som jag har i mitt huvud. Liksom. Ja, exakt. Bra. Men du har ingen strömförsörjning här, va? Den finns så praktiskt i den här Noble preampen som är en rör preamp. Så den försörjer hela bordet? Utom den, för den ska ha 15 volt tror jag. Okej. Elbasen har en stämmare, så går den genom den här C4 syntpedalen som jag använder ibland. Om man liksom har en spelning där det kanske ska vara syntbas på en låt. Och så orkar jag inte ta med mig min synt helt enkelt. Novation får ligga hemma kvar i... Novation ligger i sitt skåp. Ja, okej. Ja. Ja, men då funkar den där ganska bra faktiskt. Intressant, den där blir man ju lite nyfiken på. Ja. Men det kan vi kanske göra någonting special sen, vem vet? Precis. Kompressor använder jag inte jättemycket, men det händer ibland. Kanske om man spelar med plektrum eller slap eller någonting. Just det. Den här är ju en liten god sak. Ja, men det är ju faktiskt det. Det är den bästa preampen jag har provat i alla fall. Det finns säkert andra som är lika bra eller bättre, men det är den bästa jag har testat. Liksom. Volym, bas och diskant. Ja, man älskar ju det. 3 rattar. Ja. Men det är en switch där, vad gör den då? Ja, men jag tror den funkar så. Det är som en bass cut. Och vilket gör att den flyttar på den här rattens funktion i frekvens. Den flyttar upp det lite grann så att det blir lite, den får mer mid-funktion liksom. Ja. Och den här är liksom underverk på typ gamla passiva instrument, typ gammal P-bas. Ja, gött. Det blir precis som man vill ha det. Ja. Elbasen går ju också in i den här line-selektorn då, såklart. Men du har valt... Precis, jag kör med... En sån? Ja. Realist Lifeline. Realist Lifeline. Som alltså sitter i stallskruven kan man ju säga då. Ja. Och ska man inhandla sådana så får man tänka sig för om att det är millimeter eller inch. Det finns 2 olika storlekar på den. Just det. Och den här då, när vi går in här, då finns det någonting som Åke Linton lärde dig en Precis, sak för några år sedan. en dag på TV4 för en massa år sedan. Men han visade mig en Radial DI-box med 10 megaohms ingångsimpedans. Jag kan ingenting om teknik och så, men däremot hörde jag ju hur väl piezomicken lät helt plötsligt. Från ganska nasal och trist som man är van att höra. Liksom, på riktigt. Till fantastiskt. Så båda de här DI-boxarna har ju 10 megaohms ingångsimpedans. Har man inte provat det på en piezomic då bör man kanske göra det. Men du, Tonebonen här, jag tror, jag ska inte sätta mina sista pengar på det, men jag tror att den här modellen är uppdaterad. Den är lite annorlunda nu för tiden. Men här har du då low-cut-filter. Precis. Bland annat, vilket brukar vara fantastiskt värdefullt
att man helt enkelt tar bort det lägsta vi har här för att inte skicka ut i PA, för det kan ställa till en del, eller hur? Det kan det göra, verkligen. Och det använder jag liksom på min lilla rumänska kontrabas. Den som står i hörnan. Ni har sett den lite grann längs vägen här. Ja, precis. Den har inte så mycket låg bas. Nej. Så där behöver jag inte köra någon low cut. Vi har haft en fantastisk förmiddag hemma hos Fredrik. Och jag är otroligt tacksam att du tog dig tid. Att jag fick liksom snacka loss lite med och nörda ner oss. Det är ju det handlar om. Ni som tittar på det här, ni ska absolut komma ihåg och prenumerera, gilla och kommentera. Och kom ihåg att den här killen har lite tid över för lite privatlektioner om ni vill. Det finns. Hej så länge och tack ska ni ha. Hej!